Miljöpartiet är fegt. Ja, det här säger partiets egna ungdomsförbund, Grön ungdom, som inför partiets kongress går emot sitt eget parti. Och man kräver att Miljöpartiet går till val med radikal klimatpolitik. Grön ungdom vill till exempel att flygskatten ska höjas varje år. Partiets kongress är i slutet av maj, men senare idag kommer Miljöpartiet presentera sitt valmanifest, rapporterar Ekot.